mot långa. En gick mot B, en gick mot B. En gick ganska långt. Ja men lägg av. No! What? Jag är ju fan legit! Jag är legit! Sista i B. Oh baby, it's triple! Oh yeah! Jag är ju fan legit! Jag är legit! Det är jag som är Adam, mitt Friberg. Det är B. Edan, du fick flashkill! Jag fick... What? What? Jag fick flashkill! Skojar du? Nej! What the fuck? Sätta på stretch nu. Nej men lägg av! Nej! Åh men liv! Här dör jag osatt! What the fuck? Times it would go away too. And one night as I closed my eyes, I saw a shadow flying. It came to me with the sweetest smile. Told me he wanted to talk for a while. He said, maybe see the plan. What? No. Oh wow. Oh yeah. What the fuck?